Hallå, välkomna till en ny video och idag tänkte jag visa er hur ni tar bort missing textures och errors till Garry's Mod. Så vad ni vill göra är att komma till den här hemsidan, den kommer vara i beskrivningen, och gå till Garry's content här då. Och när ni är här då så bläddrar bara ner lite till här då, Counter-Strike Source. Och tryck på Foreshared game content. Inte foreshared maps utan foreshared game content. Jag är inte säker på de här andra två, fast den här är den som jag är mest van med. Så ni kommer säkert komma till Adfly eller någonting sånt. Fast det är bara att vänta här uppe i ett par sekunder. Och då kommer vi till den här sidan. Och vad ni vill göra här är att ni vill trycka på download. Och då kommer ni komma hit, men vad ni vill göra nu är att trycka på free download här då. Ja, ni måste göra så här, annars fungerar det inte. Okej, så där då. Så nu laddar det ner och det kommer stå att man måste vänta i ett par sekunder. Jag vet inte vad det där, det är säkert virus eller någonting. Men det borde inte komma upp för er, det är bara att min dator, den suger. Men när den har laddat klart om nu så kommer den ladda ner filen här. Och den här filen är väldigt, väldigt, väldigt stor. Så det gör ingenting om det kommer ta kanske, låt oss säga, 40 minuter första gången du laddar ner det. För att det här är en väldigt, väldigt stor fil. Så ja. Jag skippar tills den laddat klart. Så ja, vi ses då. Så då är det nedladdat och ni kommer behöva zip eller något liknande för att kunna öppna den här filen. Men när ni har det så gå bara ut till er desktop och sätt den på skrivbordet. Exakt här. Dubbelklicka på den. Och då kommer ni in här då. Och då kommer det vara en fil här, ett folder som heter CSS add-on. Och här kommer det vara alla detaljer och alla texturer och sånt. Ljud, bottar, oh kan man. Okej, så då vet ni vad det här är, antar jag. Men ni behöver inte göra någonting som jag gjorde nu. Allt ni behöver göra är att ta den här grejen ut härifrån och sätta den på skrivbordet. Och det kan ta ett tag för att det är väldigt många filer som måste komma med. Så vi skippar väl igenom tror jag. Så då har vi det installerat här då. Och om vi öppnar det igen så är det exakt samma sak, bara att det är typ här på skrivbordet istället för här inne. I alla fall, vad ni vill göra nu är att ni vill gå in i ert folder menar jag. Och ni vill gå till local disk, program, files, gånger 86. Ni vill scrolla ner till Steam. Sen vill ni scrolla ner till Steam apps. Sen vill ni gå in på Common, Garry's Mod, Garry's Mod, yep, Add-ons. Och ni ser redan att jag redan har lagt in det, fast vad ni vill göra jag kan visa i alla fall. Man bara drar in och så släpper man. Så, fast jag har redan det så jag tänker inte göra det. Så, jag kan faktiskt visa hur det fungerar utan filerna, så jag tar bort dem och så ses vi alldeles strax. Så, då har jag tagit bort den och då går vi in på Garry's Mod och så kollar vi på skillnaden. Så, vi ses om en stund igen. Så, då var vi inne i Garry's Mod och vi ser här att för det mesta allting är bara knäppt, det finns inga vägar, allting är errors, missing textures och man kan knappt se någonting. Vi kan se här att vi kan gå in här faktiskt. Missing textures, errors, allting errors. Jag tror inte ens, nej, det är inte ens golvet laddat här. Så, då har ni sett lite hur det kan se ut
med missing textures. Och nu tar vi bort missing textures så jag är tillbaka alldeles strax igen. Och nu är vi inne på samma karta igen och kolla skillnaden. Kolla skillnaden, det är som en helt ny värld. Vi kan se texturerna på den här igen som vi inte kunde förut. Vi kan se marken, det är ganska coolt. Jämfört med förut alltså. Och allting är bara mycket, mycket bättre. Det är inga errors. Det var en error här förut. Japp. Kommer någon här? Det här var en error förut. Det kommer inte det. Japp. Det mest lite av det här huset var errors. Det där hela huset tror jag var errors. Men ja, då vet ni hur det fungerar och hur man laddar ner det. Så jag hoppas ni tyckte att det här var intressant. Och jag hoppas verkligen att det hjälpte er. Har ni några frågor? Bara lämna dem i beskrivningen så svarar jag på dem så fort jag kan. Men i alla fall, det var det. Och jag hoppas ni gillar den här videon och jag hoppas ni lärde er någonting. Och jag hoppas det fungerar. Så är det. Ja, jag tror jag sa det. I alla fall, vi ses nästa gång. Ja. Hej då.